til nu. Hallo. Kan vi ikke høre noget? Der er ikke noget strøm på lyden. Okay. Jeg tror, vi gør det. Sådan der. Vi har lavet det program nu. Du kommer så lidt. Jo, det er bedre. Du kan høre det. Du kan høre mig selv. Vi har lavet et programpunkt, der hedder spørgsmål til Ingemar og mig fra salen. Og vi har en kasse, hvis ikke der er nogen, der tør spørge om noget, eller kan spørge om noget, eller vil spørge om noget, så har vi en kasse fra sommerskolen, hvor der er en masse spørgsmål i. Vi kan jo bare et spørgsmål op fra den, hvis vi kører helt døde i det. Men jeg tænker, at der er måske nogen, der har lyst til at spørge om et eller andet til Ingemar og mig, om alt det, der foregår her og der og alle vejen, med åndsvidenskaben og det tredje testamente. Er hovedværket blevet oversat til Esperanto, spørger Chris? Ja, noget af det, tror jeg. Jeg ved ikke lige præcis, men det kan man også se på institutets hjemmeside, tror jeg. Symbolbøgerne 1-4 er i hvert fald oversat. Selve den store bog er Det også udgivet? Ja, der kan du flytte på instituttet 1-4 symbolbøgerne på Esperanto. Okay, 1-4 af symbolbøgerne, det vil evigt være skildret, kan købes på instituttet. Ja. Hvad har du selv oversat, Ingemar? Hvad har du selv oversat? Til hvilket sprog har du oversat selv? Ja, altså jeg hjælper jo Christine Cassas, som oversætter til fransk. Hun er franskmand, hun bor i Wien. Og jeg hjælper med korrektur og indholdskontrol på fransk. Så vi er i gang med Livsbok 2 lige nu. Og så har jeg hjulpet med den tredje, Livsbok 3 på tysk, som Christa Rikos har oversett. Okay. Connie? Jeg har undret mig lidt over de ting, der sker, men ifølge Martinus, så kan man ikke blive udsat for uret, og man kan heller ikke begå uret. Men nogle af de ting, der sker i verden, og jeg må indrømme, at jeg har tænkt meget på det i forhold til sådan en stor sag, som vi har her i Danmark med ubådsmassen, men han har slået igen. Altså, der er åbenbart ikke begået uret, eller findes der undtagelser. Kan du svare på det? Ja, altså, det var, om det ser mærkeligt ord, at ingen kan lide ordet, når forfærdelige ting sker i verden. Men så skal jo man lyfte blikken og se det ord fra et reinkarnationsperspektiv, så man kan jo ikke se det ord fra et enkelt lokalt liv. Så vi ved jo ikke vad vi har i bagaget, noen av oss. Alltså, vi har ju gjort en hel massa ting. Och man rammes ju av många ting som man syns är märkliga, för det man syns inte att man ville göra någon liknande selv. Men man ska ju inte spekulera, som jag är, syns jag, vad man har gjort i tidigare liv. För det intressanta, det är inte att få liv precis att vidare vad man har gjort, men det är mer intressant att få vidare hur man ska skäbne, en bättre skäbne i framtiden, hur man ska lösa problemen. Det är alltså mer konstruktivt, för vi kan inte alltid få vidare, vi kan inte huska på oss tidigare liv. Besvarade du frågan? Ja, okej. Ja. Det er ikke noget straf. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, vi tager et spørgsmål fra kassen. Lige tidligt nok. Ingemar, kan du sige et eller andet om tærskelens vogter? Hvor mange ansigter og hvordan kan jeg møde tærskelens vogter? Ja, tærskelbegrebet. Tærskelens vogter
Det stammer oprindeligt fra Bibelen, men det har blivit överfört. Det är ju egentligen keruberna som vakter ingången till Edens häve. För det att man ska inte samtidigt kunna spise av livets träd och kunskapens träd. Och så blev ju Adam och Eva, det blev ju odelukket paradiset, så för det de skulle spise av kunskapens frukt. Så det är keruber med flammesvärd, det är alltså tröskens vakter. Jag ville gette, men det är möjligt att någon annan har bättre förstånd på hvordan det kommer att Martinus har brukt begreppet, men jag ville gette på att det kommer enten från teosofin eller antroposofin. För de människor som Martinus talade med i begynnelsen av hans mission, så var ju människor som var gott in i teosofi och antroposofi. Och de har väl brukt det som, alltså, de var ju också inne på att man skulle invigas på en eller annan mål. Att man utvecklades och skulle invigas. Och så hade det begreppet träskens vakter, för man ska inte komma in i ett tillstånd var man inte hör hemma, var man är ofärdig, ofullkommen. Alltså vi kan ju inte få det kosmiska glimt och intuition, för det innan vi har fjärnat alla de dyriska rester och allt det som är ofullkomligt. Ja, så att träskens vakter, det kan man säga, det är en symbol på alla ofärdiga sidor som vi har och arbetar med och som vi ska komma väck från. Så det är allt möjligt som inte är i kontakt med kärlighetsloven är träskelens vakter. Så man kan säga att vi vaktar oss själv. Vi kommer inte in någonstans var vi har ofärdiga sidor. Okej. Så har jag spørgsmål herfra. Det er mange spørgsmål hernede, der er en, der spørger. For det var jo uden selv, at vi nåede ikke at læse og svare på alle dem her. I den guddommelige verden er man blevet ind med guddommen. I den guddommelige verden er man blevet ind med guddommen. Har man ingen, så spørgsmålet, har man ingen selviske ønsker? Individualiteten er vel helt væk? Spørger vedkommende her. Vil det sige, at man ikke er bevidst i sit eget jeg? Hvordan genvinder man individualiteten? Kan du forstå det spørgsmål? Ja. Kan du svare på det? Nej, altså, vi udvikler jo alle sammen individualiteten. Individualiteten skal gøres til selvstændige individer. Vi ska bli mer och mer självständiga och stå på egna ben. Så vi blir vår egen auktoritet. Den där som vi uppnår kosmisk bevissthet, när vi är fullärta så att säga, så är ju vi som mest individuella. Så man kan säga att hela utvecklingen i den fysiska världen, den går på att skapa oss om till bli helt individuella. Försynet består av levande väsen som är allra mest individuella. Och så är spörsmålet, hur kan man så bli ett med godomen? Ja, om man ska följa sig ett med godomen, så må ju det vara någon som följer sig ett med godomen. Om inte detta någon existerar, hur ska man så kunna följa sig ett med godomen? Så individualiteten är en förutsättning för att man ska uppleva sig ett med godomen. Och det är ju när den är fullt utvecklad som man kan föra sig ett med godomen. Så det är en dialektik som man ser med ett fint ord. Alltså det är individualiteten är som mest utvecklad. Vi är som mest forskjellig i verkligheten. Men samtidigt har vi den samma syn i den godomliga världen. Och ja, det önskar vi har, det är ju att kun göra Guds vilja. Att älska innan. Så vi har inte någon annan. För vi har ju allaredan levt ut alla de andra serbiska önskar. Så vi har inte någon tillbaka av de dyrska önskar. Vi har
Vi har ju önskan, men vi har önskan kun, det går kun på kärlighet och att göra Guds vilja. Tack. Då snuggar jag in här till. Hvordan ved vi, at dyr ikke har en jeg-bevidsthed? Kan du svare på den, Ingemar? Ja, dyrens jeg-bevidsthed, den er jo ikke så udviklet, fordi man kan gå tilbage også på det lille barn. Altså, vi repeterer jo, eller hvad hedder det på dansk? Repeterer. Altså, tidligere stadier i udviklingen. Så det lille barn kan ännu ikke skelne mellan sig selv och omgivelserna. Och det är för det att man har varit i den åndliga världen som man har upplevt hvordan det är att vara ett med helheten som vi snackade om. Och så finns detta tillbaka, men så ofta är man att moren eller föräldrarna, de gör inte alltid det som man önskar. Alltså, den fysiska världen fungerar inte på den samma måde som den andliga världen. Det är motstånd. Det blir inte som man önskar. Och så det är ju därför som barnet gräder. Och för det att i den andliga världen så blir allt precis som man tänker. Och här plötsligt så skriker det automatiskt. Och det är ju det man kallar med psykologin för borderline. Alltså att man upptäcker att omgivelsen är något annat än en själv. Att det är andra levande väsen som har sin vilja. Och på samma måde är det med dyr. Katten som jagtar en mos, för exempel, tänker inte på att mosen är ett annat levande väsen. Det har inte någon medföljelse, det tänker ju kun att det är en del av sig själv. Och så verkligheten så upplever dyrna som en helhet, och det har ju flockbevisstheten också. Det är ju som en, det är ju egentligen rest för den andliga världen var alla är ett. Så individualiteten har ännu inte utvecklats, för det man har levt så länge i den andliga världen att individualiteten har vaskats ut, så den ska ju byggas upp på nytt. Så dyrna har inte den jägbevisstheten. Så säger han att det är det som markerar, alltså det märkepäl där övergången mellan dyreriet och det jordiska delen av dyreriet, alltså där hvor vi blir jordiska människor, det är det alltså att man upptäcker att man interagerar med omvärlden. Och det är ju därför man kan begynna att bruka redskaper. Det kan inte det primitiva dyren, kan inte bruka redskaper på samma måde. Det är kun det utvecklade dyren som begynner och har redskap. Och så att det är också att armar och händer, det frigörs, för vi står på två ben. Och när man då förstår att omvärlden är något annat än en själv, så begynner man att göra sig föreställningar om denna omvärlden. Och det är ju det som är den religiösa principen, som man tänker sig, alltså man skriver myter om goda och onde, goda onde och goda onde. Så man skapar alltså en förståelse av omvärlden på sin utvecklingsnivå. Och då så är man inte ett dyr i renkultur längre, så har man begynt att bli ett jordiskt människa på det första primitiva stadiet. Så det är det som är forskellen mellan dyren och den primitiva människan. Jeg tror, ja, karma. Jeg vil tilbage til den åndelige verden. Lidt højere, karma. Jeg vil tilbage til den åndelige verden, den højeste åndelige verden. Hvor er det der, alt skabelse foregår? Er alt skabt? Er det først skabt op i den høje åndelige, intuitive verden? Ja, om alt er skabt i den åndelige verden først. Ja, det kan man sige, at hvad siger man, ritningerne? Nej, det siger man ikke. Tegninger, altså arkitekturen där. Alltså vi tegnebåret, kan man säga att det är den åndliga världen, men samtidigt allt det som avprövas på det fysiska plan, det kommer ju tillbaka till den åndliga plan. Så Martinus fortäller ju att allt det som finns i den fysiska världen finns också i den åndliga världen. Så man kan säga att
før det blev skabt i den fysiske verden finns det på det åndelige plan. Och efter att det blev skapat i den fysiska världen så går det också tillbaka till det åndelige plan som erfaringer. Och som, alltså han, någon gång har han nämnt att København finns i en kopia på det åndelige plan. Okej, vi har ett spørgsmål hernede. Nej, det var det nu ikke. Det var en forklaringsudtryk. Man kan sige, det går tillbaka till frøbanken. Så alle de impulser, der kommer til os, der hvor der er modtagelighed for et frøs udfoldelse, der kommer en computer og en opdagelse, der nu er gjort. Ja. Alle opfindelser, al teknologi og allting, det er jo inspireret af det åndelige plan, men vi kan jo kun modtage det, når vi er på den nivå, at vi har evner til at modtage de tanker. Men så kan det også være, at når vi befinner os mellem to fysiske inkarnationer i den åndelige verden, så kan vi altså se opfindelser og teknologi, som vi ikke har erfaret endnu på det jordiske plan. Og så bliver vi inspireret. Altså vi kan måske ikke lige huske det, men om vi har evner og talenter, så kan vi bli interesserade i at bygge det op på det fysiske plan. Det kan jo også ske, at man har været gæst på en højere klode, eller en højere verden. Så, et eksempel er jo, når det her Grøper, altså Edison, opfinder, altså at han fandt ud at Glødepæren opfinder, ja. Edison, Thomas Edison. Altså han vidste jo godt at det ville fungere, men så han var meget stædig, han gav ikke op, fordi at han havde oplevet det, men det husker jeg måske ikke, men han havde kontakt med den åndelige. Edison sagde om sig selv, han fik 3-4 opfindelser op om ugen, modtog han. Og en stor hver halve år. Problemet er ikke at modtage opfindelserne for mig, sagde han om sig selv. Det er at sortere dem og skelne med, hvilke opfindelser er rigtige, og hvorfor nogle er forkerte. Hvorfor nogle er vigtige og uvigtige. Vi skal passe på tiden, kan jeg se, der bliver sagt til mig dernede. Jeg våger lige et sidste spørgsmål her fra kassen. Det er til dig, Ingen. Martinus lovede, at han ville være med sin sag, også når han ikke var her mere på fysisk plan. På hvilken måde mener du, at det sker i dag? Ja, Martinus fortalte jo, at han er med os hele tiden, men man kan ju föreställa sig att Martinus ingår i det begrepp som vi kallar försynet. Och det är ett kollektiv av kosmiskt bevisste väsen på det åndelige plan som finns i jordklosväsens aura. Så vi är ju hela tiden, vi har aldrig någonsin förlatt till oss själv alene. Det är hela tiden kosmiskt bevisste väsen som övervåger utvecklingen på jorden och som så administrere, hvad det sker i jorden, men også det enkelte menneske, altså alt, hvad det sker. Vi har kontakt med den åndelige verden, så Martinus indgår jo i den her gruppen, kan man tænke, med forsynet, som befinner sig på den åndelige planet. Det har jo funnits der lang tid. Og om det skriftes ord, det ved jeg ikke, men det findes altid en sådan åndelig bestyrelse, kan man sige. Eller åndelig regering. Og det fandtes jo allerede, når Egyptens pyramide byggedes. Og så Martinus igen, altså med Kristus og Martinus, så er jo det at forskellen er jo, at det blev utvalgt til at inkarnere på det jordiske planet i kult blod. Mens de andre, der er forsynet, de opholder sig altså i den åndelige sfære. Men det er hele tiden kontakt mellem dem. Og den kosmisk bevidste er jo lige så vågen på det åndelige plan som på det fysiske plan. Tak. Det er vildt.
Tak, Ingemar. Jeg vil lige, inden vi går videre til næste punkt, så vil jeg lige sige, nu har vi vist de her ting, der er gået i opfyldelse på bagsiden her af den nye verdensimpuls. Der står nemlig de hjemmesider, livetskole.info, den har eksisteret i 3 år eller sådan noget lignende. Det er den, Majbrit er, Rebild er master for, ikke? Og så har vi den, der hedder, som vi nævnte tidligere, det tredje testamente.info. Der kan du også gå til tredje testamente.dk, den går ind på den samme side. Og så har vi den, der hedder, som Jes introducerede, The Search Testament.info, som også startede i går officielt. Men der står en fjerde, som vi ikke har nævnt, der hedder Das Dritte Testament.info. Og der vil jeg tale med Uwe Todt, min gode ven. Som har lært dansk som 70-årig, og jeg er 87-årig, da jeg læser det her uden at have jo. Og der vil jeg spørge ham, om ikke han vil lave den sidste side, så er alt gået i opfyldelse, hvad der står på bagsiden hernede. Alle 4 sider. Det er næste projekt. Så, og så tænker jeg, at jeg vil bede Chris om at komme op og læse noget fra efterskriftet,